det verkligen du? Anna. Jag trodde jag hade förlorat dig. Förlorat mig? Du räddade mig. Igen. Gjorde jag? Och Anna, Arendal har inte fallit. Inte. Andarna var eniga. Arendal förtjänar att vara kvar. Med dig. Mig? Du gjorde det rätta. För alla här. Hittade du den femte anden? Du är den femte anden. Du är länken. En länk har faktiskt två sidor. Och mamma fick två döttrar. Vi gjorde det här tillsammans. Och vi kommer fortsätta göra det tillsammans. Tillsammans. Elsa! Du lever! Du har förändrats. Har du en ny frisyr eller något typ? Typ något sånt. Ja. Ah. Anna, jag måste fråga dig en sak. Okej. Okay. Ska vi bygga en snögubbe? Va? Som tur är kan vatten minnas. Anna! Elsa! Och Kristoffer! Och Sven! Ni kom tillbaks! Jag älskar lyckliga slut! Alltså förutsatt att det är över. Eller kommer det där med att försätta oss i livsfara och bli en återkommande grej? Nej, nu räcker det. Vänta lite. Bara en sak till. Anna, jag har aldrig känt någon som är så underbar som du. Jag älskar dig av hela mitt hjärta. Vill du gifta dig med mig? Ja! Arendal klarar sig. Atto Hallan är underbar. Hejsan. Vet du, du hör faktiskt hemma här. Jag svor på att alltid göra det som är bäst för Arendal. Som tur är, vet jag precis vad det är. Jag vet fortfarande inte vad transformation betyder. Men det känns verkligen som att den här skogen har förändrat oss alla.